Jag ska läsa, först läsa en dikt som heter Jag säger inte. Jag säger inte att jag älskar dig. Bara att jag behöver dig så himla mycket. Jag säger inte att jag älskar dig. Bara att det är ont i hjärtat när du inte är här. Jag säger inte att jag älskar dig. Bara att du är väldigt vacker när du ler. Jag säger inte att jag älskar dig. Bara att jag inte kan leva utan dig.